I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night, and in between all the things that are called life, just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kamibornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of the podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kamibornia podcast. Hej och varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Kamibornia podcast. Jag har ju nyligen kommit hem från en pilgrimsvandring på Sankt Olavsleden som sträcker sig mellan Sundsvall eller Selånger på svenska östkusten till Trondheim på norska västkusten. Och jag gick en vecka i augusti 2020 som jag har berättat om i tidigare avsnitt som jag länkar till här under. Då gick jag en vecka från Selånger till Bräcke. Och nu har jag varit uppe i juni 2021 och då har jag gått mellan Bräcke, jag fortsatte där jag slutade, och upp till Åre, Duved, Tännforsen. Och som stickprojekt med mig på vandringen så hade jag ett mönster som jag släppte precis innan vandringen som heter Soft Snow Mini Mittens. Och det är de här små vantarna som blev en girlang när jag kom hem. Jag stickade en vante varje dag. Jag hade med mig små nystan av varje färg. Och så valde jag en färg som jag tyckte passade för varje dag och stickade dagens vante. Så att för mig representerar alla de här vantarna var och en dag på min vandring och de möten med andra människor som jag var med om och de vackra platser jag upplevde, de tankar och reflektioner som jag hade varje dag. Jag ska berätta lite mer om mönstret efter ett inslag om vandringen, för att nu tänker jag att ni ska få följa med på min pilgrimsvandring en liten bit. Det kommer ett inslag här, så ses vi snart. Det här inslaget är ett betalt samarbete med Sankt Olavsleden. Jag är så stolt, glad och tacksam att få samarbeta med dem. Sankt Olavsleden är en medeltida pilgrimsled som sträcker sig från Selånger på svenska östkusten till Trondheim på den norska västkusten. Den är totalt 58 mil lång. Och du kan hitta massor av information, inspiration och kartor på både svenska och engelska på hemsidan stolavsleden.com. Det är Nordens svar på El Camino.
den som så många vandrar till Santiago de Compostela. I avsnitt 7, 2020, kan du följa med mig på den första sträckan mellan Selånger och Bräcke som jag gick i augusti förra året. I år har jag fortsatt min pilgrimsvandring mellan Bräcke och Duved de första veckorna i juni. Nästa gång ska jag ta mig vidare från Duved till Trondheim och Nidarosdomen, katedralen i Trondheim. Jag ser fram emot att möta mina vänner i Trondheim som jag träffat där flera gånger genom stickningen. Jag förälskade mig i Jämtland. I djupa skogar, fjäll och brusande vatten, trollska sjöar och slingrande stigar. Så vilt och vackert, mjukt och välkomnande, mystiskt och omslutande. När jag vandrar känner jag mig som en liten pusselbit i världsalltet, i skapelsen. Pilgrimsvandring är verkligen såväl en inre som en yttre resa. Tänk att pilgrimer har vandrat de här stigarna i 1000 år. Steg efter steg på vägar och stigar. Tankar faller på plats och får utrymme att utvecklas. Jag känner mig stark och glad, trött och liten, men mest lycklig att få uppleva allt det vackra, storslagna. Och allt det lilla, enkla som också är det verkligt stora. Som en blommas doft, vinden i mitt hår, solen i mitt ansikte och de rytmiska stegen på mjuka stigar. Att sitta ensam vid porlande vatten och 6000 år gamla hällristningar. Höra fåglar sjunga. Bada i sjöar, bäras och omslutas av vatten och svalka varma trötta fötter. Att känna tacksamhet, så värdefullt det är en rikedom i sig och nyckeln till så mycket glädje. Jag bodde på olika ställen varje natt. Det finns så många fina boenden och lokala entreprenörer utmed leden. Och alla går att hitta via hemsidan. Sankt Olavsleden hjälper verkligen landsbygden att leva. Tänk att få en dusch och ett mål mat och en skön säng efter en lång dags vandring. Att sedan vakna till en ny dag, äta frukost och få med sig matsäck till nästa äventyr. Vilket fint sätt att ta sig fram genom det historiska landskapet. En kväll mötte jag en vän och åt en 3-rätters middag vid Revsundssjön. Abborre från sjön, älg från skogen, grönsaker, örter och bär från trädgården. Sen badade vi vedeldad bastu. Badade nakna i sjön vid midnatt. Och nästa dag slog vi följe på cykel. Leden fungerar utmärkt för både vandring och cykling. Sen fortsätter jag min vandring ensam igen. Rytmen i stegen, möten, tankar, intryck. Så fina möten med gamla och nya vänner jag var med om på min vandring. Livsomvälvande ibland. Glädjefyllda, varma, självklara. Så viktigt det är med möten med andra. Det är ju i varandras blickar och ord vi blir till och utvecklas. Samtidigt är ensamtiden också viktig. När jag är ensam med mina steg, mina hjärtslag och mina tankar. Det behövs balans som alltid. Något händer med hjärtat när jag vandrar, inte bara fysiskt. Självklart är det bra för kroppen, men det händer även något känslomässigt och andligt. Jag tror att de långa vindlande vägarna som jag vandrar är sammanlänkade med stigar i mitt hjärta. Stigar som är läkande och som öppnar upp för en kontakt med skapelsen såväl som för nya äventyr och klarare tankar. Vattenfallen,
fick mig på knä, bokstavligt talat. Mina ben vek sig av det mäktiga och storslagna. I Åre står den 1000-åriga lilla stenkyrkan som byggdes som ett vindskydd för pilgrimer på väg genom fjällvärlden till Nidarosdomen i Trondheim. Vi behöver ju både vind och vindskydd på våra livsvandringar. Utmaningar och trygghet. Ansträngning och vila. Genom alla upplevelser och möten på min vandring har jag växt som människa, som kvinna, som vän, som mamma, som pilgrim. Jag fann något som jag alltid längtat efter medan jag stickade in mina dagar i de små vantarna som fick bli en del av min dagbok. Mitt hjärta är fyllt av vackra, värdefulla minnen och en del av mitt hjärta är för alltid kvar bland Jämtlands skogar och sjöar. Jag har blivit rikare på det som verkligen räknas i livet. Jag är starkare, tryggare, gladare och jag har fått värdefulla insikter som jag förvaltar så varsamt jag kan. Ödmjukhet, kärlek, trygghet, glädje och styrka var sådant som växte i mig under vandringen på Sankt Olavsleden. Hej igen! Vad fint att ni följde med mig på min vandring, att jag fick visa lite från alla fantastiska upplevelser. Nu vet inte jag om jag kommer att kunna fortsätta i september som jag hade tänkt från Åre till Trondheim. Det kan hända att gränsen inte öppnar där leden går så att jag får vänta till nästa år. Vi får se. Oavsett så har det varit ett äventyr som ett av de största och finaste saker som jag har varit med om faktiskt. Helt underbart. Både en inre och en yttre resa, verkligen. Och innan det här inslaget och även i inslaget så såg ni den här lilla Soft Snow minimitten som jag stickade under vandringen som en dagbok. Och den är ju baserad på ett mönster på en vante som passar på min hand. Den är lite större och den heter ju Soft Snow mitten och den här heter Soft Snow mini mitten och båda finns på min Ravelry-sida om ni skulle vilja sticka dem. Den här gjorde jag i våras och den är stickad i ett lite tjockare garn. I Ölands ullcentrum är de här, den gula och den röda. Den här är gjord i Järbos svensk ull. De här små har jag gjort i Rauma finull. Men man kan ju använda restgarner, de här passar ju jättebra till restgarner av olika saker. Så vad man har som passar. Jag tänkte när jag stickade den här lilla, jag har gjort ett mönster tidigare på en liten vante som heter Visby minimitten. Och båda gångerna har jag känt sådär att det här kanske är lite fånigt. Att sticka en sån här liten vante som inte passar på någon hand. Men sen har det ju faktiskt varit så att jag har gjort båda mönstren och stickat frenetiskt många vantar i perioder när jag har haft svårt att koncentrera mig på ett större projekt. Och jag har haft mycket att tänka på, jag har haft svåra saker att tänka på. Och då har det varit, även om stickningen är en bra terapiform för mig och för många andra vet jag, där man kan samla tankarna och komma till ro och så har det ibland faktiskt varit övermäktigt med ett normalstort projekt för att det känns splittrat. Och då har det varit väldigt skönt för mig med det här lilla begränsade projektet som jag kan göra färdigt under en ganska överblickbar tid och känna mig stolt och nöjd över och känna sådär att man blir till och med så här lite lekfullt glad av att se de här små vantarna och jag märker att andra blir det också. Så att flera vantar gav jag bort under min vandring till fina människor som jag mötte på vägen. De är fina små presenter att hänga på väskan eller på nyckeln, bilnyckeln eller göra en girlang av om man har många eller så. Så att, ja.
Det var dem. Annars så sticker jag ju mycket på mitt nya mönster mellan raderna som jag berättade om i förra avsnittet av podden. Och i mönstret ingår både vante och halvvante. Och mönstret finns i 3 storlekar. Det här är mellanstorleken som passar bra på mig. Mellan raderna. Som sagt berättade jag mer om historien bakom det här mönstret i förra avsnittet. Och även ett inslag i Facebookgruppen som heter Camebornia Nittelång, där ni är jättevälkomna att vara med om ni vill vara med och kanske sticka tillsammans, för det pågår en nittelång nu av det här mönstret. Och mössan, det mönstret, får vi se om jag hinner släppa det innan jag släpper den här podden, eller om det, men det är precis det på gång i alla fall. Jag har stickat mössan och jag håller på att skriva mönstret just nu. Jag hoppas att det ska vara färdigt alldeles snart, och sen ska jag göra en sjal, så det blir en hel kollektion av mellan raderna med vantar, mössa och sjal så småningom. Sen har jag ett väldigt spännande projekt till hösten tillsammans med Opal 19, där det kommer att bli en mysterienittelång med sockor. För att Marie som har Opal 19, hon säljer ju mycket fina sockgarner, opalgarner som finns i massor av härliga färger. Men det ska jag berätta mer om i ett kommande avsnitt. Sen har jag ju läst en del, jag brukar ju berätta om vad jag läser. Men under vandringen så hade jag inte så mycket tid att läsa, men jag reflektera och skriva en hel del gjorde jag. Men jag faktiskt lyssnade på en ljudbok, både under resan upp och ner i bilen som var ganska många timmar, och sen på kvällarna ibland så brukade jag lyssna på Kristin Lavransdotter av Sigrid Undset, den här norska klassiska boken om Kristin Lavransdotter som på medeltiden faktiskt också tog sig till Nidarosdomen i Trondheim. Och det känns ju väldigt fint för att komma i stämning för min egen pilgrimsvandring att lyssna på Kristin Lavransdotter. Jag har liksom ända sedan jag var ung velat läsa den, men det har aldrig blivit av. Och nu blev det en ljudbok istället som jag tyckte väldigt mycket om. Jag har haft lite svårt ibland för ljudböcker. Jag vill gärna läsa själv, men det är ju svårt att kombinera med att köra bil eller att sticka eller så. Så då kan det ju vara bra. Och för mig så var det fantastiskt fint att få lyssna på Kristin Lavransdotter just under den här resan och vandringen. Det var ju verkligen både en inre och en yttre resa med den här pilgrimsvandringen. Alldeles fantastisk upplevelse. Ja, sen lyssnade jag på en podd häromdagen där de pratade om Hermann Hesses Siddhartha. Och då mindes jag att den läste jag för kanske 30 år sedan. Och nu blev jag så sugen på att läsa den igen. Jag läser ju ofta i min bok som heter Mitt Hermann Hesse durch das Jahr med Hermann Hesse genom året. Som är små korta texter, en för varje dag, som en samlingsvolym av korta texter. Jag har läst den förut här i podden. Jag tänkte läsa en liten text för er här som heter Bücher, alltså böcker. Alle Bücher dieser Welt bringen dir kein Glück. Doch sie weisen dich geheim in dich selbst zurück. Dort ist alles, was du brauchst, Sonne, Stern und Mond. Denn das Licht, danach du frugst, in dir selber wohnt. Weisheit, die du lang gesucht, in den Büchereien, leuchtet jetzt aus jedem Blatt, denn nun ist sie dein. Ja, ska jag försöka översätta så ungefär så här då. Alla böcker i den här världen kan inte ge dig lycka, men de kan visa dig hem och in i dig själv. För där finns allt som du behöver. Och solen, stjärnorna och månen, ljuset som bor inne i dig själv. Visheten som du har letat efter så länge i böckerna lyser nu från varje blad, för nu är den din. Och det är ju det som Siddhartha handlar om också, både vad jag minns och vad de pratade om i den här podden. Att visheten eller sanningen eller finns ju i oss själva på något sätt, och vi måste börja lyssna och inte jaga så förskräckligt. Och vi måste, alltså i boken så är det ju någon som sitter och lyssnar på floden och alla rösterna, och hur alla olika röster, både de klagande och de glada och de jublande och de sorgsna, alla röster, höga och låga, stora och små, tillsammans bildar
en klang som blir som Guds röst, eller som blir liksom, det blir det här aum, ett harmoniskt ljud som, där alla behövs. Det är en sån fin tanke. Och det här citatet jag läste för er nu om att visheten inte finns i böckerna utan i solen, månen, stjärnorna, i oss själva, men att vi kan ju hitta den i böckerna, för böckerna kan hjälpa oss att leda oss in i det här ljuset. Och, den handlar väl också om att det kanske är i såren som vi blir hela, att det finns inget som är perfekt, eller det perfekta blir liksom platt. Vad är perfekt, eller vad är det att jaga efter? Att om vi kan ta oss igenom svåra saker och tunga saker och hitta en väg framåt som bär, så kan vi hitta klokskap där och kanske känna oss helare. Så det handlar inte bara om att allt är helt hela tiden och från början till slut, utan livet är ju lite trasigt och lite hipp som happ ibland, men det gäller att hitta en väg som bär igenom det. En inre kompass helt enkelt. Ljuset, solen, stjärnorna, månen. Det här härliga ljudet från vågorna som jag hoppas inte stör för mycket här när jag sitter här vid en klippa på kvällen. Och nu så ska vi runda av det här avsnittet. Tack för att ni har varit med. Jag kommer snart tillbaka med ett nytt avsnitt. Jag håller på att lära mig att klippa själv nu och ni får ha lite överseende med alla ljudnivåer och saker medan jag lär mig. Men jag tycker att det är roligt. Och nu ska jag ta ett litet kvällsbad innan det blir alldeles mörkt. Och så ses vi snart igen. Hej då! Tack till dig som stöttar det här arbetet genom att vara månadsgivare via patreon.com/Camebournia. För våra patrons har jag släppt en liten extra film från vandringen med mina reflektioner dag för dag i form av en liten videodagbok. Thank you for supporting this job by becoming a patron at patreon.com/Camebournia. For our patrons, I have released an extra video with my reflections from the pilgrimage day by day, like a vlog. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.